わ。Det är någon till där borta. Nej, jag blir knockad. Fuck. Nice. Ring in. En kommer här på våran sida. Ja, en bakom på TV. Bakom TV. Bakom TV. Ja, nice. Han kom här. Ja. Mä huurun kanssa. En brevios, brevios. Close, close, close. Brevi trädet här. Brevios, brevios. Men helvete också. Fan var det där? Jag vet inte. Jag vill vänta lite grann. Men alltså! We believe in you. Du kan ju vinna. Tar du de här så kan du köra. Så ja. Stäng den. Döda honom helt. Han är inne. Övervåningen, övervåningen. Är bakom, ute. Är det? Oh, yes! Nej! Nice, kör! Han har ingen hjälm. Prona där, alltså. Bakifrån eller? Oj jävlar! Dog alla? Jag spelar dig i smoken i det här. Alla var döda. Jag kastar en granat. In i huset, in i huset. Nej, han knockade. Jag var knockad. Snyggt. Så ja. Tack, tack. Kilo, en kanske. Jag knockade en utanför, Erik. Jag knockade. Springer till hela världen. Nice. Nu måste alla vara döda slänter. Snyggt. Kan han dog direkt eller? Ja. Skjut. Oj. Han är död. Vänsterhuset. Vänsterhuset. Nice. Oho! Över vägen, Kilo, kolla. Jag kollar just, jag kollar skit länge där. Hoppet är jävligt close, skulle vi inte. Bra, döda. De ska till droppen.
3-3. Jag har lurat fått döda. 3-3 nu, matchen. Kill till Roma, ja. Jo. De fan läggar sig. Jag tror han quittade. Oh, han var där. Han är utanför just här. Där ser du. Oh, jävlar vad den fick. Den här, oj, det var den som siktade. Av sig själv, och jag fattar ingenting. Två till som landade. Nu får vi hålla tummarna på att jag har lite mer flyt i det här huset. Nej, inte vad det verkar så. Jo, kanske. Ja, jag springer åt helvete. Kan du också ta dig därifrån? Nej! Det är det två? Jo. De stod och de slog mig med pär. Med bil. Han kommer in nu. Ingen vapen. Båda är ute. Ingen av dem har vapen. En är just här. Jag fick honom! LOL!